Hey guys! Hi. Nice to meet you. So nice. Hur är läget? Varför pratar vi engelska? Inte lite international tänkte jag. Är det nice eller? Ja, det är nice. Okej. Nej då, men vi kan snacka lite svenska. Det är bra. Du är Jag är nyfiken nu. Nej, jag måste skoja. Och vad heter du? Tobias. Tobias. Nära. Toby, ja. Ja, nice. Och vad tänkte du köra för låt idag? Latch med Latch. Disclosure. Okej, kör på. Yes. You lift my heart up when the rest of me is down. You enjoy me even when you're not around. And if there were boundaries, I would try to knock them down. I'm latching on, babe. Now I know what I have found. I think we're close enough. Could I liken your love? I think we're close enough. Could I liken your love, baby? And 'cause now I got you in my space, and I won't let go of you. And I got you shackled in my embrace. I'm latching on to you. Jag ska vara ärlig. Jag tror inte du är färdig på någon nivå. Du vet. Det är så? Ja. Okej, Ja. tack. Ja. Tack så jättemycket. Ha det bra. Ha det bra. Hej.